två stycken ångermanlänningar här som heter vadå? Johanna. Johanna och? Denise. Denise. Var är ni från då? Kramfors. Kramfors och Kramfors. Mm. Vad gör ni i Sundsvall idag då? Vi tränar. Jaha, på vad då? Inför semifinalen. Och när är den då? Lördag, söndag. Och du också? Ja. Hur går det då? Bra. Gör det? Ja. Och har ni åkt bana? Ja. Och hur var banan då? Den var bra. Det var den? Ja. Mm. Vad har ni för målsättning med C-finalen då? Kommer typ topp 10. Topp 10? Och du då? Ja, ungefär samma. Ungefär samma. Ja, bra. Då önskar vi lycka till då och åka iväg. Varsågod. Ha så kul. Kramfors-tjejerna. Vi återkommer. Jag förstår det. Åka med dig här. Man ska säga så här. Jag köpte en... Där kom Björn Olsson, legenden. På film. Björn Olsson, the legend. Här kommer jäntorna. Och det här är? Ida. Från? Sollefteå. Nolletta. Och så kommer fröken Vilma Bengtsson ibland. Långt ut där. Det är bättre där. Bättre där också. Ja, helt okej där. Och gasan på Vilma Bengtsson. Superåk. Snyggt, snyggt Vilma. Och vi står här med legenden Björn Olsson. Hur tycker du att det går för tjejerna, tycker du? Jag kan inte ha problem som jag har. Det är inte så. Det är bara att acceptera. Men jag kan också lära mig igen. Ja. Men tyvärr så håller den gamla tekniken. Det gör inte det. Åker du verkligen gammal teknik? Men det är du som har satt den svängbana. Ja, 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 okej. Okay. Det kan vara så, ja. Vi går vidare till Ida här och fröken Vilma. Hur går tävlingen, Ida? Bra. Och du är från? Sollefteå. Sollefteå. Och Vilma, hur går det här? Va? Hur gick det bättre nu eller sämre? Bättre. Bra. Och du tränar på vad då? Att... Vad var det? Åka fort, va? Ja. Ja, det räcker så. Hörrni tjejer, lycka till på C-finalen då. Tack. Va? Tack. Varsågod. Hej då. Ja, det här är inte killen honom. Nej, det är inte det. Men vi har träffat på en annan. Det har vi. Hur börjar man med det här egentligen? Jag tycker att det knäppa är att man alltid utgår från vad killen förväntar sig av en. Att man inte tänker vad förväntar jag av killen. Hur vill jag ha det? Vad tycker jag är skönt? Utan att det blir så väldigt ofta ut. Vad ska han tycka? Att man kan säga, jag vill ha det bra i sängen eller vad det kan vara. Yeah.